Ja, kära vänner. Nu är det fantastiskt igen. Fantastiska tider. Ja, det är fantastiskt. Många saker. Jag undrar, ja. Om det händer något. Man får nästan intrycket i alla fall att det händer lite grann. Det tror jag. Det går inte att förneka. Det gör ju inte det. Det är ju, ja, Sverigefinnarnas dag. Inte finlandssvenskt alltså. Nej, det är Sverigefinnarnas dag alltså. Undrar om det är vår sak. Ja, som sagt, det här med NATO. Det här med världskrig. Ja, det är läskigt. Ja, det är det. Faktiskt. Det är en ny vecka. Ja då, det är det. Det är en ny vecka. Det är måndag. Det är måndag den 22 i andra 2023. Nästan lite numerologiskt i alla fall då. Nästan i alla fall. Och det är måndag och då är det dags för ett litet måndagsmys. Det är fantastiskt också. Det är det ju. Och ja, fina saker vår. Nu tycks det mesta bli våra saker efterhand vad det utvecklar sig till. Det verkar ju vara som vi har varit inblandade i, eller vi och vi ska väl svinskiten inte säga egentligen. Alltså, men, för det är väl trots allt svinskiten som har varit problemet här. Vi sitter ju i lite halvdåligt läge kan man säga ur det perspektivet. Vi har ju inte några riktiga resurser att hantera vår inrikespolitiska situation. Det tror jag nästan alla har märkt. Alltså, vi har ju en folksuveränitetsprincip och det är fantastiskt, fantastiskt. Det är också. Ingen maktdelningsprincip där de tre grenarna kontrollerar varandra och att de inte är korrumperade. Nej. Det går ju liksom lite i varandra skulle man kunna säga då. Ja, kan man säga. Det är liksom lite blandning av verkställande och dömande och lagstiftande. Handlar visst om det svenska rättssystemet väldigt mycket. Det kan man säga är ju en formulering som är värd en del eftertanke, till och med en hel del eftertanke kanske. Det är liksom lite av det här med landskap och lagbygg. Alltså, ja. Varför sa man inte nationalstat eller sånt där, något sånt där begrepp istället? Att man inte gav sig på den eller det här med i språkvårdande syften och tecken och sådär. Jag vet inte. Jag vet inte. Ni ska i alla fall ha det största av tack. Precis som vanligt för allt ni gör. Det är helt otroligt att få vara med och göra det här tillsammans med er. Det måste jag säga. Faktiskt. Och det handlar om folkbildning. Baserat på en stingoperation i USA som har koordinerat ut en massa sidoeffekter av. Och så har de planerat det här väldigt noga och väldigt länge för att skapa en optik som gör att människor får en bild som att de kan revidera sina, som gör att de kan revidera sina känslogrunder och värderingar. Så tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och sen har vi The Wonder Pods då, alltså underpoddarna. Precis, alltså. Är det någon som har missat vem som är? Ja, så att säga, den alternativa alternativrörelsen Stigrinna. Heja Cornelia. Fan alltså. Det är till och ja, det kan ni hålla på med, era jävla troll. Får vi se när hon ger sig, så att säga. Ja. Istadighet. Det är en av den madamens, ja, kanske bästa egenskaper i det här läget alltså. Det kan vi ju säga utan vidare. Vackert så, vackert så. Och det är helt otroligt roligt att få göra det här tillsammans med er.
det är faktiskt det. Och vi diskuterade det där i morse i Avstensö där om, ja, vi diskuterade en massa saker, så det hinns igenom en del på de här telefonsamtalen dagligen sådär, så att ja, men det här med den här alternativa, ja, fan alltså. Jag är ju underverk den här tv-dokumentären som, ja, Cornelia krigar om liksom, det måste man ju säga. Ja, det där gänget alltså. Ja, det är perfekt. Det är perfekt. Det är, man får nästan intrycket av vad det är. Ja. Det var så att säga spantat så. Om man säger så här, det har varit lite säck innan det kom i påse då. Så kan man säga också. Mm. Trevligt, trevligt alltså. Det måste jag ju verkligen säga att jag tycker att det är. Det är helt otroligt roligt. Ja. Och vidare då med det här med Ryssland och så vidare, och Washingtons fientlighet går ju liksom inte av för hacken nu. Det är ju liksom ingen som kan missa vad det är som händer i det sammanhanget, och ja, vad de har gjort det här med Nord Stream och Seymour Hersh, den här artikeln som sprider sig som gud vet vad liksom, och det kommer fram uppgifter nu i samband med det som gör att man liksom får nästan vara svensk om man ska missa liksom vad hela liksom caset gäller. Och det här med situationen i Ukraina då, gastransit och så vidare då, ja, och synen på västerländsk makt från västerländsk maktsida, det visar ju någonstans också, ja, vet inte om exponenten för högmod de skulle framhäva i det här, men det är i alla fall, det är inte riktigt lika för lika alltså. Det borde snart västerländska, ja, medborgare inse i en otroligt snabbt växande omfattning. Det går ju liksom dit hem, det blir bara värre, det konvergerar och det blir allt mer tydligt hela tiden, och det är ju vad det här handlar om. Det handlar om folkbildning, och om man då inte adresserar vad egentligen är grunden till alla de här grejerna, och där ser man då alltså kontrollen, vad den egentligen innebär, och det är ju moderna krigets tre komponenter. Det är ju så alltså, den här kinetiska militära delen, den blir i stort sett inte mer än så att säga, ja, lågintensiva lokala till regionala konflikter. Det blir liksom inte mycket värre än det. Nej, det är faktiskt så. Det blir världskrig, det blir världskrig. Nej, det blir inget. Nej, det blir inget världskrig. Det är helt säkert alltså. Bort. Så. Ja. Och jag tror att många börjar känna liksom, vad fan. Det där är ju bara vad det är. Ja. Det är bara vad det är. Det är så. Ja, och i den här, ja, kommunikations- eller kommunikationshanterings- eller informationshanteringsmiljön som vi befinner oss i då, alltså, då blir det ju tydligt var rågångarna går någonstans. Och det är ju meningen hela tiden med de här grejerna. Och det är tydligt att man kan inte göra affärer mellan USA och västvärlden i allmänhet på vanligt sätt liksom. Nej, det måste vara lite sån här förtryck och kanske lite grann där med NATO för att hålla Tyskland nere och Ryssland ute för att USA ska kunna vara inne då och så vidare. Det motverkar på något vis globalismen det här. Men som sagt, det bygger mycket på att man faktiskt har så mycket klarsyn att man ser att det här handlar om folkbildning och inte liksom något sånt där allmänt marknadsgyckel liksom, och det är lite tur som ligger bakom olika utvecklingsförlopp. Bara sådär liksom. För så är det inte. Det finns ingen möjlighet alltså. Och jag vet inte, om man lyssnar på Donald Trump när han talar, jag vet inte, finns det någonting som säger emot? Finns det någonting som talar för att det är så här faktiskt, att det pågår en koordinerad samverkan alltså för att motverka den djupa staten, eller ja, konstigt. Det verkar precis i alla fall som att Vladimir Putin har lite kontroll på det där och motverkar den djupa staten. Precis allting han gör är faktiskt sånt som
motverka den djupa statens syften och intressen. Är inte det konstigt? Men kan det vara så här att den här Villa Kassman där, han hade sig av Stalin där på andra världskriget. Det talas det ju inte om så mycket. Hur kom det egentligen så där att det blev så? Nej, det gör inte. Han tänkte ju inte lämna ut några handlingar gällande Raoul Wallenberg och så vidare. Men så då. Och 47 bland de koderna till krypteringen för underrättelsetjänsterna, då hamnade han på ostyvis, alltså det är helt säkert alltså. Och sen gick det bara ut, han blev mer och mer schizofren efter det. Och kalla kriget drog igång där. Ja, vad kan det ha varit det här egentligen alltså? Och den här Kassman är alltså ockuperad av det här gänget som Cornelia är så road av att kommunicera med. Det måste man säga, det är fan hjältemod alltså, för att inte bli psykiskt skadad av det här, den diskussionsmiljön alltså. Då måste man ha, ja, måste man ha utstått en del alltså, man får inte bryta ihop alltså. Ja, men så alltså. Och det här med liksom vapenkontroll och ja. Hela västvärldens ammunitionsförråd är borta nu. Det blir ju dumt. Ja, vi kommer ju tillbaka till det också såklart. Så det är så. Ja, faktiskt. Jaha, och de här Nord Stream 2-grejerna, det speglar ju också liksom hur långt är man beredd att gå i de här sammanhangen egentligen? Är man beredd att gå över lik då? Det kanske var lite, det var väl ett understatement i och för sig, men ändå alltså, ställa till världskrig och såna här detaljer, det är klart att Men det går ju inte nu. Därför går det inte. Men ryssarna där, alltså det här med att hon var kvar där hela tiden, vår man i Moskva och det här Eriksson och det var ju lite märkligt, det där ABBs roll i det där. Vem är det som har skrivit den historien egentligen? Finns det, gjorde de någonting mer, det som inte är redovisat kanske? Ja, jag vet ju i alla fall att när man tittar på statsoffentliga utredningen 9:20 där, alltså 1999 alltså. Då är det lite om det här med slavarbetskraft, ja. Det skulle man kunna använda till Sovjetunionen också faktiskt under Stalin. Och det skulle inte förekomma allt för vidlyftiga opinionsbildningsinsatser för att beskriva det där, tror jag. Gjorde det, så var det ju det omvända syftet då, så att säga, stärka kulissen möjligtvis då kanske, va? Ja, jag vet ju inte, naturligtvis. Så, ja, och den handgångna i det här då, det är den vita handen i sammanhanget då alltså. Eller det handgångna då. Ja, det är då utrikesdepartementet och utrikesunderrättelsetjänsten främst då i den amerikanska statsförvaltningen som har varit den, så att säga, som har satt musklerna. Ja. De synbara musklerna i alla fall, ja. Och efterhand som makten växte globalt så att säga, så kunde man ju på förhand skademinimera kanske hemma vid då. Så man inte riskerar att någon kom på att det låg en svag punkt hemma vid alltså. Det måste ju som sagt, det måste ändå ha varit lite sådär oroligt med Olof Palme där och hans släkt och Skandia och vilka som var delägare i Skandia i det här. Och han hamnade ju bland underrättelseinformationsbyrån där, va, och sånt, ja. Ja. Viril Meria. Peder Palm. Och han Karl där. Se. Ja. Helmut Ternberg. Verkar ändå sitta ihop i alla fall. Det skulle kunna vara så att man hade pratat med varandra någon gång i tjänsten alltså. Så alltså. Ja, så jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Det är konstigt. Men som sagt, det är ju bra om man kan städa på egen planhalva då. Ja, det är ju en gammal och kär
svensk tradition. Man, en gång i tiden så använde man till och med semlor. Ja. För att handlägga dissidenter kan man kalla dem för, även om de var högt upp. Alltså, ifrån den styrande makten. Ja, det där är konstigt alltså. Men det är klart att det fanns, det var ju bra att det fanns kungar som kunde klä skott för sånt här då. Jag undrar bara när Bo Jonsson Grip kom på att det skulle vara kungar liksom. Han var väl ändå före de flesta av kungarna som vi brukar hålla oss med i diskussionen, är det inte så? Eller jag missuppfattar det där på något vis. Ja, det kan ju vara så alltså. Mm. Ja, ja. Och det här med att spränga rörledningar, ja, det är klart att verkställande, det blir ju naturligtvis verkställande så att säga, ja, det tror fan det. Men Sverige har ju ändå gjort en utredning, man vill inte publicera resultatet. Hur egentligen kommer det sig? Vad beror det på? Mm. Jag menar, den utredningen måste ju ändå så att säga vara någonting som verkar i en positiv riktning för säkerställandet av säkerhetssituationen i Östersjöregionen på något vis alltså. Givet att den då bygger på en, ja, vad ska vi säga? Eller vi kan säga så här, skulle ryssarna ha något emot att Sverige publicerade en utredning som var helt i överensstämmelse med skedesförloppet? Jag tror inte det, va? Jag menar, visade det sig att det var deras egna som hade gjort det här då, då skulle de säkert vara tacksamma för det i alla fall. Det tror jag. Mm. Då hade de någonting att gå på i alla fall i den meningen. Mm. Så är det ju. Så undrar hur det är. Ja, det kan vi ju sitta och undra. Eller så behöver vi inte undra så mycket. Och det är ju lite sagoanslag det här nästan. Och i sagans värld så vet ju alla vi som är uppväxta då på 60-70-talen där, då vet ju vi det här med Disney och vilken makt det hade egentligen. Och det är ju konstigt alltså. Eller så är det ju inte så konstigt. Och de här grupperna nu som verkar ändå användas politiskt ändå som ett verktyg det där. Det här med liksom Disney, sån här BLM-grejerna. Det är konstigt att det kan vara så eller då. Så inte så konstigt kanske. Jag är osäker där alltså. Mm. Ja. Och ja, historiska oförrätter menar man då att de färgade då som har byggt det här landet. Och, ja, det finns en systematisk rasism i det här och slavhandeln och det där är ju lite märkligt alltså, att man tar upp det så men inte går på djupet i det där. Jag vet inte, det fanns väl någonting med slavhandel och ja, Oxenstiernadjär och såna här grejer och sånt, eller nej, inte det. Krim var väl inblandad i slavhandel, var det inte det förresten? Ja, Ostindiska kompanierna höll på med sånt. Mm. Jag är osäker där alltså. Ja, det här med systematisk då också. Det är bra att kalla det för systematiskt så att säga. Och sen är det en lögn då i antagandet. Sen sätter man igång världens verksamhet för att motverka det där. Kommer det leda till jävligt mycket om det inte, om, eller mycket då om det inte ens existerar som företeelse? Mm. Ja, det här med att agera mot den institutionaliserade korruptionen, det har ju varit en paradgren. Det har man ju sett alltså, det här med tjänstemannansvar och så. Mm. Det där är märkligt. Mycket märkligt alltså. Ja. Och man påstår ju då liksom nu i USA det här att man var slavar och kämpade för USAs frihet och man... Ja, jättekonstigt alltså. Men Sverige kommer inte upp i något som helst sammanhang i det här. Och ändå var Gustav III en ganska stor supporter för frihetskriget. Det är ju konstigt. Mm. Men Delaware är ju uppe i alla fall, det kan vi ju konstatera. Mm. Det verkar precis som det här är planerat faktiskt. Jätte.
jättemycket verkar det så, ja. Ja, väldigt, väldigt konstigt. Och svenska medier, det verkar precis som att de är tvingade på något vis, alltså att vrida på det här, snävar det plötsligt, inte ta ut svängs, utan ja, det verkar precis som att vi är på slutet då av den här giren 180 grader med det stora fartyget. Ja, man tar såna här löpsedlar på Expressen då, rysk radio hackad, sänder falskt flyglarm, ja, uppgifter enligt rysk statsmedia, boende i Moskva luras, ja, hög tid att inse, så här kan vi aldrig vinna, alltså, ja, handlar om Ukraina-kriget, ja. Norska kungens tack till Putin mitt i kriget, ja. Ja, det där är lite udda, det verkar svänga, alltså. Faktiskt, alltså. Ja, vi har ju många saker som är liksom fundamentet i oss, och det här med Disney och 60-70-tal, och sen var det ju en del andra också som var i farten på 60-70-talet, eller i alla fall på 70-talet, och de fantastiska 56-erna, ja. Just det. Björn Borg fick nog, han stack från den egna ceremonin, alltså, i Indien. Eriksson har rätt många anställda i Indien, deras land som de har flest anställda i, till och med. Konstigt. Donald Trump var i Indien också. Han drog stor publik, han. Ja, det där är märkligt hur det kan bli, alltså, det här med nationalikon, helgonen som vi har haft i det här lilla landet. Ja. De är ju rätt många, så heliga Birgitta och Adolf Hitler. Men det gick ju ganska snabbt över. Sen blev det av allmän ondska Germania är, ja, en raffinerad och grymhet här. Men herr Tingsten, redaktören, han vill själv bestämma var de primitiva känslorna just nu hör hemma. Han prisar Germanias dygd och behag. Flickan är krigisk, men ej mer än jag, alltså. Sannolikt har hela tyska folket aldrig vetat att där Hitler existerat och var Goebbels hetat. Vi såg i herr Tingsten en ny segerstätt, och så var det med det lilla helgonet. Riggade matcher i politiken. Skulle man göra så egentligen? Ja, kanske bästa sättet att kontrollera var Hans Stalin. Ja, just det. Ja, det var det. Ja, men det gällde ju fotboll det där mest när vi var världsledarna på rigga spel. Vi tänkte aldrig riktigt på kontroll över själva bookmaking-prylan. Eller vi och vi, så sa svinskiten igen, alltså. Nej, men så då. Jag vet inte hur det kan ha varit egentligen det där. Ja. Mycket märkligt, alltså. Och det är inom konsten, det är inom litteratur. Det är inom kulturen på något vis det här. Tycks ha gått igen. Torsten och Tin. Haiby-affär. Ja, Wallenbergs naturligtvis, alltså. Ja. Hur var det med det där lilla helgonet? Tror man att hans makt sträckte sig ända ner till Gestapo? Ja, det tror vi. Det tror vi. Och en bit för det, förbi det också. Satt inte han med i någon form av Krygerkommission förresten? Han kan ju inte ha varit så dålig kompis med Wallenberg. Hur var det där egentligen med Malmöavtalen, kommer jag inte ihåg riktigt. Det är därför jag tar upp det. Ja. Var det 25, va? Här för mig. Var det Browald? Ja, var Browald, ja. Och så var det Notin, ja. Det där var märkligt. Konstigt. Speciellt det där med leveranskvoterna har jag aldrig fattat. Nej.
Hur kunde det bli så? Ja, jag vet inte. Kanske, ja, som sagt... ja, det är lite udda kan man väl säga nu så här. I de här tiderna. Absolut alltså. Ja. Det här med att rigga spel i de här 56-erna. Inte kan väl det ha ändå. Det kan inte ha varit någon betting på Wimbledon ens. Nej. Ja. Nej, men det var ju betting i Wimbledon så var det i alla fall inte någon annanstans. Nej. Sådär ja. Ja, som sagt, det här med att ta koll på dem som kan opinionsbilda. Det var den tidens möjliga tillvägagångssätt. Sådär. Och ja, modernare HD arbetar hårt med ökande måltillströmning. Vad konstigt. Det är märkligt. Det handlar om det svenska rättssystemet. Ja. Ja. Med lite fantasi så kan man ju tänka sig att den, ja, det handlar om den dömande maktens återinförande kanske. Man använder prejudikaterna, alltså man skapar fler prejudikater. Men måste man inte öka kapaciteten hos den högsta dömande instansen i så fall? Det verkar ju precis som att hon Petra Lund där har fått upp en massa grejer i HD. Kan det vara sånt som kanske inte skulle kunna hanteras i den fortsatta processen för att skapa prejudikat? Man skulle liksom inte... Det måste ta den här vägen och så fort alltså, så snabbt. Då måste man ta det via åklageriet kanske. Så kan det vara. Faktiskt. Och sen ser det mer, alltså, ser det mer rutinmässigt när man ökar kapaciteten hos den här högsta dömande instansen. Så ja, men så är jag. Då blir det inte så lätt med det här kladdet längre. Nej, det blir ju inte det. För det måste ju bygga på lag någonstans. Ja. Man skulle lite grann kunna säga att man kan ju tänka sig att man kör det här baklänges. Helt enkelt. Politikerna får helt enkelt föreslå en lag. Men för att kontrollera politiken högst upp så har man en högsta domstol. Så ja. Hur ska man annars göra tror? Ja, enorm måltillströmning. Alltså det verkar ju lovande helt enkelt. Och man kan väl säga så här, givet då att man skulle få en möjlighet att snabbare lyfta mål snabbt till HD, sina appellationsdomstolar då till exempel. Det skulle ju ändå vara speciellt. Det verkar lite sekt helt enkelt. Det svenska rättsväsendet. Det verkar precis som det är byggt lite grann för status quo. Liksom det, ja, det ska inte vara några förändringar här. Jag tror vi tillsätter en utredning, en oberoende utredning med utredningsdirektiv för säkerhets skull. Där ramarna för utredningen ligger, där de ska ligga helt enkelt. Så kan det vara, ja. Ja, jag vet inte. Jag tycker någonstans att jag börjar skönja ett litet mönster där. Alltså. Och ja. Man skulle kunna säga att är det så? Då kan man ju ta någon av de här som... Man kan ta Petra Lund till exempel och se vad hon har varit... haft fingrarna i tidigare. Det kan vara det som vägledning när man gör några bedömningar faktiskt i saken. Verkar hålla på en stund det här. Ja. Och det videos som Tucker Carlson har fått tillgång till då angående upploppet vid Kapitolium 6 januari 21 kommer när den börjar visas få människor att förstå, alltså få pusslet att gå ihop.
Det behövs en introduktion någonstans. Det går liksom inte att hålla på som jag gör, sitta och prata i gåter, för folk tycker det är roligt att tänka efter nu mera plötsligt så där, ah, fan också, det är det där och det där och det där också liksom. Ja. Så ja. Men det går ju inte riktigt. Det är bra med bilder då som visar att de här säkerhetstjänsterna då, eller de som ska upprätthålla den allmänna ordningen på platsen i vart fall då, den här polisen då, släpper in de här. Det ser ju dumt ut. Såklart. Det är ju tokigt. Ja, allting kommer ju fram. Det blir inte så mycket att diskutera. Nej, det är ju inte det. Ja, det gäller ju så att säga att ta det i lagom bitar när man ska äta elefant på det viset alltså. Ja, och som sagt, att man startar det här så här, det gjorde man ju inte, utan man lät det här gå så att säga. Och ja, det är hela kedjan då, hela näringskedjan av djupa staten lakejer som kommer hamna i problem här alltså. Och FBI har ju använt en falsk dossier för att få fast Donald Trump då. Och eftersom de har mörkat med Hunter Bidens laptop då, och man har då censurerat och stängt av konton på Twitter och ja. Man måste nästan vara lite trög om man inte kan tänka sig att FBI har ett finger med det där då. Med upploppet alltså. Ja. Det är som det är helt enkelt. Och ja, det som föredrar då, eller förespråkar demonstrationer i största allmänhet och utan en rättvisande problemformulering i synnerhet gör väl i att följa utvecklingen av det som Tucker Carlson drar igång nu alltså, med de här övervakningsfilmerna från 6 januari där. Och det kommer ju bli ett sånt projekt då. Men det här är ingenting som är koordinerat alltså. Fortfarande inte. Nej, det är inte planerat på något sätt. Inte på minsta vis. Det går inte ut på att röka ut korruption på det sättet. Nej, det gör inte det. Konstigt. Att det ändå ser ut precis som att det är det. Ja. Jag ska dra en lans för Cornelia i det sammanhanget och man får väl säga att den här Aida Reva och Fripp och Phil, eller vad de heter, alltså Fredrik och heter de så? Jag kommer inte ihåg. Filip och Fredrik kanske de heter. Eller ja, eller är det de där på TV kanske förresten? Nej, jag vet inte. Så alltså. Men det där är ju lite konstigt alltså. Och ja. De kanske borde tänka på de här prylarna. Vad har de sagt om det här egentligen? Spelar det kanske någon roll då? Att det är valfusk i USA och förkopplingarna från svensk sida tror jag framgår via den här Ericsson-report om det är så att Ericsson är inblandad i det här valfusket. Jag menar, vad skulle de annars, det här med de här övervakningsfilmerna, varför skulle man ens bry sig om sånt där liksom? Det måste ju komma någonting i bakändan på det. Vad kan det vara för effekt på det då? Det blir ju lite sådär, ja, det finns inte mycket att välja på. Det är en ganska snäv möjlighet som återstår helt enkelt. Det finns inga stora variationer. Nej, ja, det måste man ju tänka på i det här läget. Det är helt jävla säkert i alla fall. Och ja, oberäkneligt, Ryssland ökar hotbilden mot Sverige. Säpo är tvärsäkra på det här och jag vet inte exakt vad ska vi med dem där till och om FBI beter sig på det där viset. Nästan lite tvivelaktigt moraliskt så där. Jag vet inte, men lite grann. Jag skulle Säpo låna sig den här typen av verksamhet. Jag har några frågor till Säpo så småningom här angående en rättegång alltså. Faktiskt. Lite konstigt det där faktiskt.
Ja. Var det för någon syfte att sätta någon... Ja, gör något intryck kanske? Mm, jag vet inte. Men det lär vi återkomma till om jag uttrycker mig lite stillsamt. Och jag blir inte förvånad om, så att säga... Ja, det har varit biltelefoner som har varit geofensade helt enkelt för så länge sedan. Jag tror nästan man kan, ja, om inte utgå så ifrån, i alla fall anta löst. Verkar ha varit igång ganska länge det här. Jag kan inte låta bli att säga det så där alltså. Ja... Säpo har sett en ökning av spridandet av konspirationsteorier. Ja, som riskerar att undergräva förtroende för staten och politikers beslutsfattande. Mm. Det kallas för tillfriskning. Eller tillfrisknande kanske. Det gör ju det. Ett ökat medvetet medvetande kanske. Mm. Annars skulle de ha skrivit att det var villfarelserna som höll på att ta över. Ja. Ja, utvecklingen innebär att främmande makts- och våldsbejakande extremisters agendor sammanfaller. Aktörerna förstärker varandra. I ett läge där vi som land behöver stå enade och starka är det här en oroande utveckling, säger Madame von Essen. Ja, tänk alltså att hon säger det, ja. Enade och starka, för vad då? Men om vi alla är överens nu om att Investor har ett oproportionellt stort inflytande i det här landet och demokrati har vi aldrig sett röken av i någon egentlig eller verklig mening. Så inte ens, ja, det kan inte ens misstas för att vara helt enkelt. Nej. Vi har ju liksom inte ens en maktdelningsprincip här. Så vad då liksom? Är det någonting som vi strävar efter att bevara egentligen? Ja, det måste nog fan reformeras rätt ordentligt. Jag tror det handlar om det svenska rättssystemet, jag också, till stor del här. Och det verkar ju som att någon har hittat en väg här nu, en lucka. Faktiskt. Det verkar ju som det, alltså. Ja. Och oj. I ett läge där vi som behöver stå enade, ja. Behöver för vad, alltså? Det är ju det, alltså. Syftet, målet. Vad är det för någonting? Sammantaget innebär det här att hotet mot Sverige accelererar. Ja, det kan man säga. Sverige i sin nuvarande form och tappning kommer att förändras som land. Det är helt ovillkorligt, alltså. Ja. Och det kommer att innebära påverkan utifrån. Det är alldeles säkert. Och vi tror att Ukraina och amerikansk inrikespolitik finns inblandat i det här, alltså. Det är ju ingen vågad gissning eftersom man vet att det gör även Kina och det gör även Turkiet och det gör även Ryssland. Och för övrigt en hel del till, men alltså vi har ju valt att så att säga illustrera själva grejen och varför det är så egentligen, det jag vet inte, alltså det, men ni ser ju själva det är någonstans lite, ja, det är som det är, som man kan säga. Och ja, även Kina och Iran pekas ut. Hur var det med Iran? De pekade ut något annat. De sa att amerikanerna, den här verkställande handeln, styrdes av rymdfigurer. Vilka är de där rymdfigurerna? Ja, det gick ju bara att slå datumen på de här grejerna på Wikipedia. Med Bildbergmötes skapande och vem som hade... Ja... Och det går liksom inte att missa. Och när man det här separat med att Wallenberg där representerar då med Royal Dutch Shell och en rad olika bolag som svensken i gemen inte har en aning om att de kontrollerar. Det är inte svenska bolag, alltså. Det är utländska bolag. Och eftersom det handlar om att verka utan att synas så är det inte helt klart att de verkar för att synas. Så hur mycket finns det egentligen? Vet någon det om syftet hela tiden är att verka utan att synas? Det liksom ligger det i sakens egen natur att man
så att säga, jobbar i den ändan för att göra sig själv mer och mer osynlig. Man skulle kunna tro att det är så, men man vet ju inte. Det gör man inte. Det blir en väldigt löst hållen hypotes alltså. Ja. Och de här båda länderna då, Kina med den här långa räckan av händelser då, när man styr, hur man då styr historiskt sett, hur man etablerat kontrollen över den amerikanska djupa staten då, eller man ska säga etablerat den amerikanska djupa staten också då. Mm. Ja, det där är ju konstigt alltså. Säkerhetshot mot Sverige, ja. Sverige, Kina, Iran. Mm. Att Turkiet kan man ju inte liksom gärna, det förser ju alla. Och ja, så är det ju. Det är varje dag. Får vi inte gå med i NATO så är vi döda. Då kommer mördar värsta världskriget att komma. Ja, just det. Det är ju så. Mm. Ja. Och det är ju speciellt alltså. Och sen kan du ju tycka vad de vill om Joe Biden, men det är som det är alltså. Säpo påpekar också att säkerhetsskydd inom säkerhetskänsliga verksamheter idag brister på alla områden. Det riskerar att leda till att uppgifter om Sveriges försvarsmåga röjs alltså. Det är bara att ge upp alltså. Mm. Men det gör vi, behöver ju inte ge upp. Vi kan ju inte skjuta tillbaka vad Sakol gör egentligen. Nu ska vi vara snälla. Ja. Mm, men det var något med det där i alla fall. Ja, en avgörande del är att vi skyddar våra hemligheter, säger från SN. Mm. Ja, men de är ju alltså, man får väl ändå ge en idé att en förutsättning för att kunna verka utan att synas är ju att det förekommer hemligheter, annars så kommer det inte bli så bra. Nej, det tror jag inte. Öppenhet och transparens kan inte rimligtvis var en målsättning i någon som helst sammanhang när det handlar om enskild vinstmaximering. Nej. Det kan det inte vara. Ja, undrar om det märks. Mm. Visserligen har vi världens mest korrupta globalister och industrialister. Mm. Men det har aldrig satt någon prägel egentligen på statsförvaltningen som sådan. De kom här som sedermera blev globalister, de var ju inte riktigt det från början. Men, rätt långt bak i tiden i alla fall, så har de har varit rätt länge, så kan man säga. Mm. Det var inte så att det krävdes en statsförvaltning som hade ett system som, ja, det måste nog ha varit så ändå faktiskt. När man tänker efter lite där. Det är otydligt förvisso, jag håller med om det, men ja. Men man kan nog nästan lita på det alltså. Ja. Och ja, säkerhetspolisen ser nu Ryssland. Men vänta, var det inte Kina och Iran nyss? Jo, det var, men säkerhetspolisen ser nu Ryssland som det enskilt största hotet mot svensk säkerhet. Ja. Anfallskriget mot Ukraina påverkat oss i grunden, säger Säpochefen Charlotte von Essen, som, ja, jag vet inte. Det är ju jättekonstigt alltså. Det är ju DI och sen är det Omni och då, ja. Ja, oberäkneligheten, ja. Mm, största hotet, ja. Ja. Hur stort måste ett hot vara egentligen för att, sådär. När blir ett hot inte någonting man vill bry sig om då, i de här sammanhangen? Mm, det verkar, mm. Ja, vad handlar det om? Ja, det handlar om den moderna krigets beståndsdelar. Ekonomi är 15%. Mm. 80% är informationshantering och 5% kinesisk militärverksamhet. Men 15% ekonomi ändå. Så vad handlar det om då? Mm. Jag tror att det valutafinansiella systemet har med saker att göra. Mm. Att vad pengar är spelar en roll som alldeles för få människor fortfarande har, inte har klart för sig, eller för få människor har klart för sig, ska jag säga. Mm. Så tror jag det är. Mm. Leveranskedjor och så, kartellbildningar. Mm. Frihet, skriker våra. Ja. Liberator Dux kanske, en grej vi ska tänka på nu. Mm.
Eller Libra Dux kanske. Ja, Dux Libra för all del. Det är nog bra att tänka på nu faktiskt. Jaha. Och en grupp parlamentsledamöter i EU vill ha sanktioner mot Sydafrika på grund av samarbetet med Ryssland. Jag vet inte det där om det är riktigt bra att tänka så nu alltså. Eller också är det ju riktigt bra att tänka så nu därför att det här måste så att säga materialiseras mer i det medvetandet hos människor. Det måste bli tydligt, måste bli en tydlig optik, en tydlig bild alltså. Skapa en känsla. För då stänga av, vad då ska vi ännu sämre nu liksom och så vidare och så vidare och så vidare. Ska inte vi ens kunna få några daghemsmutor där nere, Löfven, alltså JAS-affärer och Göran Persson också, JAS-affärer och Lisbeth Palme också förresten. Men så har vi ju också det där med Palme, Gandhi, Palmedutt, ja. Just det, det var ju den kopplingen där med Cecil Rhodes kanske, Gandhi, London Communist League, Ja, det verkar ju helt otroligt dumt alltså. Det är inte så många, det är ganska snävt i den meningen också, alltså i den giren. Faktiskt, ja. Lite speciellt alltså. Väst vet bäst alltså. Ja, det kan man tröttna på. Ja, faktiskt. Och Adam Schiff spårar ut då efter att Tucker Carlson har beviljats tillgång till de här 6 januari-filmerna. Ja. Varför då, tro? Men att han inte skulle veta det här, nej, det tror inte jag på faktiskt. Och ändå spelar han med i allt det här. Det verkar otroligt. Han kan inte på allvar tro att han har en snöbollschans i helvetet ens. Nej. Det kan han inte tro på. Så jävla hjärndöd tror jag inte att han är alltså. Nej, där går gränserna så får jag. Det tror jag inte på. Han måste helt enkelt veta. Och det här genuina stenhuset alltså, djupa staten. Ja, så en brulépudding i en mikrovågsugn på full effekt skulle man kunna säga. Lite grann så där, ja. Och Mats Alvesson skriver i Expressen idag, samhället mår dåligt av för mycket god stämning. Ja, kanske det. Ja, hurraord är ord som anspelar på något bra alltså. Och spontant uppfattas som något bra, kanske till och med självklart bra alltså. Man skaffar sig begrepp då som ges en innehållsmässig värdeladdning alltså. Så manifesteras den här värdeladdningen i människor. Det blir en del av kulturen. Så finns det buord och det är sådana dåliga saker som man inte vill bli förknippad med då. Nej, i den meningen. Man har kanske aldrig tänkt på det där. Ungefär som med allt är relativt. Ja, men hur kan det vara det? Då är det ju inte allt om det är relativt. Det hör man ju liksom så. Ja, men inte så många människor lägger ändå någon tid till att fundera på hur i helvete det har låtits ske. Varför har man inte klarat ut det på en gång? För det gör ju att tankebanan går helt, alltså, ja. Det är ju det alltså. Och är det något som kliar i arslet, då måste man inse liksom att ja, det är tankefel här någonstans alltså. Det är där man har tänkt med arslet kanske då alltså istället. Ja. Jag vet inte. Men det är ju lite olika naturligtvis, så måste man ju acceptera att det är i världen.
Och det kanske vore bra då att man så att säga tog tag i det här i samhället. Och språkvården verkar ju på något vis ändå ha varit en bastion för införandet av olika begrepp med olika innehållsmässiga värdeladdningar. Mm. Svenska akademin också bestämmer vilka ord vi ska använda och vad ska de betyda. Är det ingen risk att en, ja, vad ska man säga, ett globalt företagsintresse skulle få för sig att ens peta och dra i det här? Och sen ta lite lite alviskt, kanske Gunnar Alviskt. Metodarbete där också, kanske ovanpå det, jag vet inte. Social ingenjörskonst, RFSL. Skapade bland här, Parenthood International. Och konstigt. Verkar vara mycket med det här alltså. Det går liksom i varandra. Då är man ju, när man pratar om social ingenjörskonst, då är man nästan inne på underrättelsetjänster direkt här. Ja, de läggs i både här och där och ska påverka, göra liksom konstiga påverkanskampanjer. Kanske därför som Vladimir Putin säger sådana där saker som att kontraspionaget är det som har räddat Ryssland under all tid liksom, i princip då. Men några möjligheter att sätta det här i verket som någonting som motverkar den djupa staten eller iståndsätta det här som någonting som motverkar den djupa staten. Det har nog inte riktigt funnits. Alltså. Det har varit lång tid innan. Och det är inte så att man slutar med de här korruptionsambitionerna direkt om man då vill verka utan att synas. Det finns ju inte en möjlighet. All den stund man slutar att jobba för att utvecklas i den riktningen, ja, då har man ju också så att säga börjat avveckla sig själv och sina egna syften. Så det går ju inte. Och det, ja, det ruttnar från huvudet och neråt på fisken alltså. Eller bakåt, kanske vi ska säga. Ja, och lite sådär, skolan skulle kanske må bra av även att anställa andra lärare, givetvis med någon relevant utbildning, och rektorer med en enbart då med formell lärarbehörighet. Ja, det verkar ju, ledarförmåga, det är ju ganska bra grej, det här med naturligt ledarskap. Alltså, där är det inte minst, ja, när det gäller duxandet då. Nej. Det här var en naturligt ledarskap. Vad är syftet med det naturliga ledarskapet? Jag menar, det fattar vem som helst. Att man får med sig en massa människor och så slår man i dem att man ska vara kannibaler. Och så tror de att man ska vara kannibaler. Men är det någonting... Att till slut träffar man på dem som inte tycker man ska vara kannibaler och då tar det slut med alltihop och blir man ihjälslagen om man äter upp tillräckligt många. Det kan man ju säga är en krass beskrivning då, eller metafor, men någonstans fattar man att ledarskapet kan ju inte inskränka sig till så, eller två stycken som mördar en då, de är ju två då. Är det ledarskap? Ledarskap någonstans blir alltid, när man vrider och vänder på begreppet lite grann, det naturliga ledarskapet. Det blir inte diskriminerande. Det blir inte särindelande på det sättet alltså. Nej. Det måste bli altruistiskt. Det där är konstigt alltså. Det där är som det är helt enkelt. Ja, och kanske ska vi, det här med respekt då till exempel, och respekt är ju ingenting man får, apropå ingenting, som någon slags jävla gåva liksom, utan det är ju någonting man har förtjänat. Allt annat är ju artighet liksom. Alltså, och det vet man ju aldrig egentligen då hur, ja, när blir någon kränkt då, eller vad vi ska säga. När upplever någon en känsla, när vet någon annan det liksom. Ja, och det är den gränsdragningen som blir frågan här hela tiden. Men ja, det här med inkludering alltså, det blir ju tveksamt alltså.
Om det övergripande målet är fel liksom. Jättemånga tyskar tyckte det var jättebra med Hitler kanske. Om vi ska ta ett, ja, ett exempel som inte är något exempel, men ändå, ni förstår vad jag menar, vill komma alltså. Det går ju att leda fel alltså. Det kanske inte alls blir så, det inte ens kan bli så, eller väl där så var det inte riktigt så bara, eller? Ja, det där är ju faktiskt, och när den här typen av tankegångar lanseras då i svensk press, alltså, det är klart att det har hänt någonting. Och lägger man det i linje då, sekventiellsmässigt, med utvecklingen till exempel rättssystemet och det här med högsta domstolen, riksåklagaren och så vidare. Då är det ju lite som det är faktiskt. Ja, man får väl ja, hoppas att Anders Lindberg löser det här. Och han undrar idag, hur blir världen svält, bomber och Hanif Bali? Och det är ju lite grann det där Anders problem i problemformuleringen här. Och det är, kan ju låta som ett jävla mantra. Det är också det här, det handlar om problemformuleringen. Ja. Robert Bryan säger rent specifikt att det handlar om det svenska rättssystemet. Men utifrån att ett lands bolag ska bygga då. Och gärna då innehålla en maktdelningsprincip också, som princip betraktat, alltså principiellt. Ja, då blir det ju lite sådär att, ja, den djupa staten då, den monetärmekaniska delen i det moderna kriget, ja, det är ju som det är. Alltså, Anders, han är inte någon riktig ledare eller någon naturlig ledare i någon som helst bemärkelse. Nej, han har alltid någon annan, han har aldrig det där, vad, det enkla, är det här bra för ett enskilt intresse eller är det bra för alla? Ja, det här valutafinansiella systemet, det vill ju inte han prata om överhuvudtaget. Han har ju sagt så här till mig, Anders Lindberg alltså. Han har sagt så här vid något möte då på Folkets hus i Haninge då, med Socialdemokraterna i Haninge. Och han har sagt så här: jag tror inte det finns sådana där konspirationsteorier. Nej. Samtidigt då, någon veva där i anslutning tiden och kanske någon vecka tidigare eller senare, sådär, då står han med Micke Damberg inne på, ja, den här gamla kårhusentrén där, den här glasgrejen då. Då står de på, har de ställt sig på sidan då och håller på då och parlerar om någon intrig just alltså. Och Anders Utby, jag ska sätta dit den där jäveln liksom och sådär. Ja. Samma jävla tomte som står och säger att det finns inga konspirationer. Man tänker bara, men vad i helvete liksom. Ja. Ja. Ja, ja, det är som det är. Alltså, man kunde inte frälsa socialdemokratin inifrån vid den tiden. Det vet jag alltså. Sådär, så det var bra. Ja, och som sagt, han tycker en massa saker nu då. Och ja, följande decennier upplöste Sovjetunionen, apartheid föll i Sydafrika, det blev fred på Nordirland och fredsförhandlingar inleddes mellan israeler och palestinier. Ja, han har ju som sagt sätt att uttrycka sig som han gör alltså, och av en anledning. Utvecklingen tycktes följa ett manus skrivet av Stanford-professorn Francis Fukuyama i Historiens slut och Den sista människan 92 var den här boken gjord då alltså, argumenterar han för att demokrati och marknadsekonomi nu segrat, och demokrati har vi aldrig sett röken av ens alltså, och marknadsekonomi är en bluff utifrån det moderna krigets beståndsdelar och ekonomidelens valutafinansiella systemfunktion. Att kontrollen över betalningsinfrastrukturen och kontosystemet dessutom tillhör samma intressen som skapar allmänna betalningsmedel, det gör inget bättre för eller i bedömningen av Anders Lindbergs moraliska karaktär och bestyckning, så kan vi säga.
Och det är inte så att han inte vet det här. Han är ju, det är Cervenka-nivå på det här, alltså det här klippet. Och det är ju liksom otaliga mejl och det är liksom hej och hå i förklaringar. Men det är också så här, det är tveksamt med Cervenka. Han verkar ha liksom, så det är grindvakt absolut, alltså en tempohållare kanske skulle vi säga. I det här, lite varvtalsregulator kanske. Mm, så kan det kan ju vara så, för han är ju oerhört flanig när jag pratar med honom på det här klippet alltså. Mm. Blir de arga på redaktionen liksom. Sådär alltså. Ja, och jag tar det på orden och avslutar jag med då. Ja, hur kan det vara här egentligen? Anders däremot, det är som sagt. Det är vad det är. Även om man ska väl ge en det att han har ju alltid satt en heder i att framställa sig som en tönt. Det har han ju alltid gjort och måste man ju säga, det har man ju faktiskt det är ingen som uppfattar något annat nu tror jag. Nej. Och nu blir det bara löjligare eller mer och mer löjligt ska jag säga. Ja. Alla världens länder förespådde att han skulle ta efter västs framgångsrika ekonomiska och politiska modell. Så blev det inte riktigt med Putin alltså. Men var gick vi bort oss någonstans? Och den här Miss Li har tydligen skrivit någon sång då. Alltså. Kan du hälsa Gud att jag behöver lite framtidstro, sjunger hon. Jag tror vi gick bort oss när vi slutade tro på våra egna idéer. Ja, men det kan man ju faktiskt tänkas göra i det här om man inser att de här idéerna leder åt helvete. Det är ju så alltså. Och då när människor gör det, då blir ju det ett slags hot då mot den rådande ordningen. Det här samhället har aldrig kunnat fungera, aldrig någonsin. Det moderna krigets ekonomiska komponent innehåller de delar det gör. Ja, och de fungerar på det sätt som de gör. Ja. Och there is nothing more to it helt enkelt. Nej. Och Fukuyama hade fel om att alla skulle följa västvärldens idéer, men inte om vilka värderingar som leder till ett anständigt och bra samhälle. Nej, det kan man ju säga. Och det räcker ju inte med läpparnas bekännelse att säga så här att jag vill så här. Och sen gör man någonting som rent mekaniskt funktionsmässigt leder till någonting helt. Alltså, det är inte så att jag vill ha ett jämlikt och bra samhälle, kan jag Anders Lindberg säga hur lätt som helst utan att blinka det minst alltså. Men han är ju inte liksom så tappad så han inte fattar att det här systemet gör allt fler allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är inte så, att det är så jävla hjärndöd han inte. Inte alls alltså. Och det tror jag inte någon tror heller. Och det är bara att stapla upp det så här så ser man vad det är för typ av människor här. Det är liksom inte mer. Ja, den auktoritära utmaningen från Ryssland och Kina, men även från populistiska politiska ledare i väst som Jimmy Åkesson. Jimmy Åkesson har väl inte ifrågasatt den globalistiska ordningen. Det kan man väl inte påstå. Han har väl inte sprungit, hållit stora demonstrationer utanför Arsenalsgatan 8 då, om man ska ta larvigt, sådär, en larvig hypotes då. Ja, nej, det har han inte direkt. Vi har ju sagt det, jag vill ju se den dagen då han traskar in där på kontoret, liksom går in i direktionsrummet och slår handväskan i bordet liksom. Ja. Det känns inte som att det ligger så att säga, inom ramen för den närmsta tiden i alla fall. Nej, det gör ju faktiskt inte det. Och det här leder till elände för de allra flesta. Alltså det är en baklänges revolution alltså nu som sker. Ja, det kan man ju tycka, det är en baklänges revolution. Och så är det utvecklingen. Jag tror man ska se det som att det medvetna tycks öka. Så jag är helt övertygad om att det finns ingen som följer den här kanalen. Som inte påverkas av det. Det är inte så. Och då är det bara att tänka efter själv. Vad har det lett till? Har man kanske rent av läst lite till? Det behöver inte vara nödvändigtvis mina litanier som är liksom på det sättet. Det kanske räcker att man så att säga, ökar engagemanget i sin egen informationsintag. Då. Det kan ju vara så också. Men
Det är liksom, är vi naiva inför det här då, får vi betala ett högt pris, och vi har varit naiva, inte bara ekonomiskt och militärt utan kanske främst på det idémässiga planet. Vi verkar inte tro att vi kan vinna längre. Nej, men det är helt säkert alltså. Det är bara så. Alltså, ibland måste man inse sina begränsningar eller kanske de förutsättningarna helt enkelt. Man kanske kan, ja, det är som när man drar 300 i marklyft, så tänker man, nu ska jag dra 600. Men du vet, det är bara så. Det är vägen så långt, det är inte, det kommer inte hända. Nej. Det kommer inte att hända. Och det är ju kanske så att en del människor kanske måste inse att den egna idévärldens väg bara sträcker sig så långt som det är möjligt att överblicka för individen själv alltså. Och det är ju ge och ta. Alltså. Man får ju acceptera att då begriper de inte bättre. Då blir det sådär. Men det kan ju inte verka ledande för alla andra eller de människor som begriper bättre i så fall. Då måste man ju resonera fram så folk har klart för sig vilket utgångsläge man har för betraktelsen utifrån vilka förutsättningar och så vidare. Det kan man inte sitta där och lalla om liksom. Det går ju inte. Ja, det är ödets ironi att det blev Ukraina som kom att påminna oss om idéernas kraft igen, hoppets kraft, framtidstrons kraft. Ja, men det kan man ju säga. Den är ju som bortblåst, skriver han själv. Och mer korrumperat än Ukraina, jag vet inte. Så ironin, ja, det kan man ju säga. För den svenska självbilden så är det ju liksom, en ironisk hysteria alltså, eller hysteri snarare. Ja, det är det ju. Ukraina kommer ju slå in, det är ju precis som man själv säger. Här slår det in Anders Lindberg, så kan man säga också. Någon som inte har fattat det här än liksom. Ja, framtidstrons kraft alltså. Ja. Det gäller att hålla reda på vad det är man tror på och vad det innebär, helt enkelt. Mm. Så kan man säga. Ja, jag tror att känslan av vanmakt i sig är hotet. Ja, mörkret som kommer inom individerna vid faran. Mm. Den själsliga välmågan, den psykosociala hälsan. Mm, det är det. Osäkerheten, vad är det här för någonting? Det här är inte det gamla vanliga trygga. Jag vill känna mig trygg. Jag vill inte behöva tänka på det viset, ifrågasätta mig själv, vad jag vet. Mm. Ingenting faktiskt, jag vill att allt ska vara som vanligt. Även fast man fattar att det här med att öppna julklappar man har slagit in åt sig själv, alltså det är inte sådär jättespännande. Man blir sällan mer glad än, ja. Så tar man bort alla andra människor ingen ser när man öppnar och får något fint också av sig själv, så ja, då är det absolut helt värdelöst. Då behöver man inte ens öppna alls, så kan det bara ligga där. Mm. Så, enkelt uttryckt alltså. Ja, vår inre dysterkvist är vår främsta motståndare. Ja, men det är det ju alltid. Och därvidlag har han ju rätt alltså. Och det är inte så ofta han har det. Men som sagt, jag vet inte vilket håll han så att säga tänker själv riktigt i det här. Men ja, i alla fall. Det är så speciellt alltså. Ja. Och ja, under decennier har vi haft samma människor som Victoria Nuland som är angelägna om att trycka in Ukraina i NATO. Alltså, jag vet inte. Och det här med Robert Kagan då, det här med Åsneskallen där och Bildt och Atlantic Council och Brookings och så är Robert Kagan. Mm. Hon är gift med honom alltså. Mm. Ja, Brookings Institute, ja. Mm. Ja, så kollar man ju ska Ukraina sådär. Ja, det är så. Och de söker alltså konflikter. Ja, konstigt alltså. Jag vet inte vad man ska säga. Faktiskt. Det här myndigheten för psykologiskt försvar. Vad är det för någonting då egentligen? I ljuset av det vi pratar om nu. Alltså, vad är det för någonting? Mm.
Ja, vi kan väl säga så här, det är väl någon bevarare av ett socialt eller socialpsykologiskt status quo då. Mm. Men nu är det väl ändå det som har lett oss hit dit vi är. Alltså omvärldsutvecklingen är ju naturligtvis, det är därför det måste slå in utifrån. Därför att här, det här hade man nog kunnat konservera till jag vet inte vad alltså. Mm. Så där alltså. Mm. Så sån här, ja, Myndigheten för psykologiskt försvar, ja. Mm. Ja, ja. Var inte han, fanns det inte någon sån där professor som, ja... Agrell hette han, va? Mm. Willem hette sonen i alla fall. Det fanns en pappa också där, tror jag. Mm. Höll inte han på med sådana där grejer också? På FOI? Mm. Mm. Vad konstigt alltså. Speciellt helt enkelt. Ja. Det här som sker nu alltså. Det är exponeringen, det här Nord Stream, det är inte dåligt. Det är inte små saker. De här övervakningsfilmerna kommer ju vända på hur mycket som helst. Alltså redan på den riktigt låga nivån där man inte behöver begripa någonting. Då ser man ju bara att de kan inte sitta och, de stormar ju inte när de öppnar dörrarna inifrån vakterna. Så kan det väl inte gå till? Vad är det för jävla stormning? Eller har de bara liksom värsta skit? De vill inte, de skulle slå sönder glasrutorna kanske. De har inte fattat att man ska ha starka glasrutor i en sån där. Nej, nej. Det har de inte gjort. Det är konstigt alltså. Ja. Som sagt, och ja, det här med barnhandel till exempel, surrogatmammor, biologiska produktionsenheter i Ukraina, kanske har man gensaxat dem också, hur vet man det? För det skulle de väl aldrig göra som affärsidé, det tror inte jag i alla fall, verkar bara dumt. Pojkarna från Brasilien. Ja, Brasilien, Argentina, Chile. Ja. Ja, jag vet inte. Konstigt i alla fall. Det där är som det är, de här människorna som vad ska vi säga, faller off, eller de här stackars människorna som inte kan få barn då, eller om de nu. Det finns ju naturligtvis andra som köper de där barnen också. Det är ju liksom det som är själva poängen med det här då. Men det är verkligen stackars som de som sitter i den situationen alltså. Det är ändå en rätt så stark, man skulle kunna säga avgörande mänsklig drift alltså. Det är därför den är så stark. Det är aldrig så att man har försökt sig på att manipulera de här grejerna just med tanke på att kontrollera människor i en större omfattning. Alltså. Många individer. Jag vet inte om det är det, men man kan ju tänka sig alltså. Ja. Och det här med att när vi börjar hamna på den nivån, då är man ju liksom nere i djupet av människors själ. Alltså, hur jävla vidrig får man vara då? Ja, det där är ju lite konstigt faktiskt, måste jag säga, att jag tycker. Och hur ska de här människorna komma ur den här situationen, de som har tigit still nu till exempel, inte sagt någonting överhuvudtaget? Vilken väg ut ska de få? Ja, en sak är helt säker, alltså man måste ge dem en utväg när de står i hörnet. Ja. Och den utvägen måste vara planerad. Den utvägen måste vara försedd med förlängningar. De förlängningarna måste vara mangrant definierade helt enkelt. Och därför måste man hela tiden ge möjligheten eller sätta möjlighetens nominella värde till att de här människorna kan förbättras. Som sagt, det här med att nacka Hillary på Gitmo. De flesta som har på att snacka om det här, de börjar inse att det var bland det minst genomtänkta som har kommit över. Ja, den mållinjen i tanken helt enkelt. Ja, sådär. Och de bläddrar febrilt i någon bibel eller motsvarande, och hur man ska komma ut ur det här.
just nu. Mm. Det är där vi är. Så när en Balrog står med en bibel som det står How to Pass på, så vet man att i bakändan på det där kan det finnas någon som har tänkt alltså. Ja. Så där, konstigt kanske. Ja. Som sagt, då Europas strategiska centrum förskjuts österut, skriver politiker. Polen spelar en allt mer framträdande roll alltså i den europeiska säkerhetspolitiken. Därmed kan man väl säga att det är väl inte säkert att det är så bra för NATO egentligen alltså. Mm. Ja, vad har vi sagt om de här övergripande eller statsövergripande institutionerna? Vad ska det bli av dem, tror jag? Ja, vi behöver inte ta det en gång till alltså. Vi behöver inte ta det en gång till helt enkelt. Och som sagt, vi befinner oss i en krigsekonomi. Ja. Utredningen om polisledningen är klar och Runar Viksten håller, ja, i dagens juridik alltså, en presskonferens. Mm. Ja, jag vet inte. Det är väl lite sådär där alltihopa. Mm. Som sagt, den lagstiftande och verkställande, ja. Det måste nog rensas i alla tre, tror jag. Rätt så ordentligt skulle jag vilja påstå. Annars är det ingen idé. Men vi måste ju behålla det vi har i så stor omfattning. Det är inte samhället går mot upplösning och kollaps i den meningen, för då blir det riktig jävla lekstuga. Sen kan man ju börja gapa om de här lagarna alltså, att det, men det är helt garanterat att det är bättre att ta en ordnad övergång till vad som komma skall än att inte ha en ordnad övergång, för då kommer vi inte till det vi önskar helt enkelt. Det är helt säkert. För det finns alltid någon som önskar något annat här nu. Ja. Och det verkar inte bli så mycket med själva mutandet. Eller så att säga korruptionsdelen i det här. När det gäller då Löfving till exempel. Och, ja. Det här är ju liksom. Den här utredaren då. Verkar ju vara en lite speciell figur alltså. Mm. Jag vet det fan alltså om kanske det måste en så kallad extern utredare Runar Viksen tillsats för att gå igenom vad som skett på myndigheten fristående från pågående förundersökningen då presenteras resultaten. Alltså, Viksen säger på en presskonferens att alla bedömningar och slutsatser är mina vad gäller tillsättningar och underrättelsechef, ska man ha klart för sig att det var en omfattande projekt. Tittar man på materialet konstaterar jag att Linda Staff uppfyllde kravprofilen alltså. Mm. Ja. Eller är det Stockholms byråkrati? Hur djupt sitter det där då? Mm. Den här utredaren. Ja. Jag vet inte. Är han... Ja. Ja, det är konstigt alltså. Faktiskt. En extern utredare. Mm. Det kan inte vara särskilt för alltså. Och sen ska han ta tag i saker han får komma på. Det där verkar konstigt. Den här själva utredningsdetaljen där. Den är alltid lite speciell. Mm. Och alla såna här, ja vad ska vi säga, människor som hamnar i den där situationen. Om vi tar Fiskeöga till exempel. Som Nyberg. Telia. Som mutade Gulnara Karimova då. Uzbekistans presidentdotter där med en liten nätt summa. Mm, runda slänga då 4 miljarder spänn eller sådär. Mm, det blev ingenting för det inte. Nej, det blev ju inte det. Mm. Han, det enorma moraliska föredömet alltså, som han utgör. Mm. Han emotsåg den oberoende utredningen. Mm. Det är ju det. Det är ju det just. Men den här är ju extern och inte oberoende. Men det menar att de utreder sig inte själva i alla fall. Det gör de i alla fall inte. Så det är inte riktigt så dåligt. Men den externa, den har de inte valt. Nej. Nej, nej. Nej, nej. Ja, då vet vi ju nu. Ja, det vet man ju att man vet då i alla fall.
Och bättre än så blir det väl inte kanske eller något, jag vet inte. Ja, som sagt, ja. Han finner inte stöd för att jäv förelåg hur som helst alltså. Nej. Nej, men då är det ju så. Och det ska belysa någonting alltså. Ja. Mm. Och Ukraina lär ska ha det här Biden-besöket när han är ute och han är spänstig som fan. Alltså han går ju med långa fjädrande steg alltså. Han vilar ordentligt på stegen alltså. Ja. Så han gick ju 3 timmar när han gick där också. Ja. Ja. 3 timmar, ja. 7 kilometer i timmen. Ja. Han gick en bra bit alltså. Det måste han ha gjort. Ja. Sådär alltså. Ja, 112-114 steg per minut eller ungefär. Mm. Ja, kanske. Jag vet inte. Faktiskt alltså. Ja. Och det var flyglarm också när han gick där. Mm. Och så åkte han tåg också för säkerhets skull. Ja, men det vet inte jag. Det kan ju vara så. Faktiskt, ja. Jaha, och Taiwan förstärker militära banden med Washington. Kina kommer naturligtvis att jubla i det här. Mm. Som sagt. Mm. Spännande. Faktiskt. Det blir säkert jättelyckat alltså. Och ja, det här med Narendra Modi, han verkar ligga lite sådär... I alla fall i västerländska medier verkar han ligga lite skrynkligt till och elaka tunga gör gällande då att djupa staten i Washington och Soros lägger massa energi på att få bort då Narendra Modi där, han som är kompis med Donald Trump. Mm. Ja... Och Soros, han säger att jag kan vara naiv, men han förväntar sig en demokratisk väckelse i Indien. Låter inte det liksom som någon, ja, jag vet inte, han håller på med sånt där, gör han inte det? Han håller på med demokratiska väckelserörelser helt enkelt, så kan man säga. Ja, det låter nästan revolutionärt, men religiöst menar jag naturligtvis. Mm. Jag tror det är så, kanske. Ja. Och som sagt, svensk handel med Ryssland alltså. Oh. Den har minskat kraftigt. Ja, oh. Konstigt alltså. Hur kommer det komma sig? Ja, oh. Jag vet inte. Men ändå verkar inte företagen där ha, de svenska företagen, de verkar inte ha flyttat där. Ja, de som är kopplade till investorsfären då. Mm. Antingen affärsmässigt eller familjärt. Alltså, de verkar ha lite sämre. Jag vet inte fan alltså. Ikea hade någon konstig reklam där med en blå container. Eller blå vanlig container. 20 fot där eller så. 40 fot. Jag hade sett mig inte där. Mm. Det är en gula bläckfiskarmar på den också. Jättemärkligt. En blå container. Mm. Verkligen konstigt alltså. Ja, så alltså, det var som att det var någon global företeelse. Det är jättekonstigt alltså. Ja. Som sagt, ja, det är som det är. Och ja, det här med att jag åker till Ukraina där och sen har en son som har affärer eller haft affärer och han själv har varit del i de här affärerna och det är korruption bortom vi vet inte vad liksom. Och sen är det Kinas djupa stat som jag har avtal med i massa olika sammanhang också. Och kopplingar och mycket pengar. Och... jag vet inte hur länge kan man hålla på sådär tror jag. Mm. Man kan väl säga att när de här filmerna kommer som fastställer att en massa saker som har förmedlats i medierna faktiskt uppenbarligen är felaktiga och ovillkorligen gör gällande att till exempel FBI är inblandat i det här. Mm.
då är det ju lite tjurigt om man säger som så. Hur ska det bli egentligen? Vad ska Fonessen säga? Jag menar, hon måste ju känna till FBI. Vet att det finns liksom sådär. Och, samarbetar man på något vis med de underrättelsetjänsterna då? Samverkar Sverige med underrättelsetjänster som kanske har fingrarna i det här? Och vilken roll spelar Sverige i de sammanhangen? Finns det några svenska globala företagsintressen som kanske faktiskt helt ovillkorligen är insyltat i det här? Finns det eller finns det inte? Jag vet inte. Kanske. Ja. Det där är ju lite speciellt alltså. Det får man ju säga. Ja. Udda verkligen alltså. Och ja, man kan väl tänka sig någonstans att ja, sen lång tid tillbaka så visste man ju vad den djupa staten höll på med. Lång, lång, lång tid tillbaka alltså. Och ja. Men ska man exponera det så måste man ju låta det spela ut sig. Om man har gameplanen så är det ju så. Då måste man göra så. För hur ska man annars komma åt bredden på det här? Det dög ju alltså inte på långa vägar att nacka Hillary på Gitmo alltså. Det fyller ingen som helst funktion. Möjligtvis att stilla ett gäng dumskallars blodtörst. Men de är uppenbarligen så bestyckade själv. Så det duger inte ens. Och nej. Faktiskt, det är lika, nästan lika illa att vara så ju. När man tänker efter, ja. Så man kan ju säga att i någon mening så den typen av informationer, de kan man ju säga fyller ett syfte då. Det är ungefär som en värdemätare eller temperaturmätare i det sammanhanget. Ungefär som covid på det viset. Alltså, det är ju inte så att det inte finns registrerat vilka som har tagit sprutor. Det finns på nätet någonstans. Och det är alldeles säkert att det aldrig kommer att innebära någonting i en positiv bemärkelse. Det är alldeles, alldeles säkert. Så i all den stund som det har någon betydelse någonstans så kommer det vara ett negativt sammanhang. Vad det där egentligen är för någonting och så vidare, det kan vi med varm hand överlåta till de instanser som har att handlägga den typen av frågor i vad som kommer. Det är ingen idé att spekulera i det. Och Agenda 2030 kommer inte att inträffa. För det finns en planering, det finns en stingoperation i botten, det finns en koordinerad samverkan globalt. Man måste liksom bestämma sig här någon gång. Jag har sagt det hur länge som helst tycker jag. Det går liksom inte att göra både och. Alltså man kan inte både säga att man är altruistisk fast man är uppenbarligen enskilt nyttomaximerande. Det är så. Ja. Ja, men i alla fall då. Så det är ju speciellt alltså. Mycket till och med. Och ja. Det här med och det här talet som Putin höll. Alltså, ja. Förstörelsen av familjerna och det här med wokeismen då, eller ja, pedofili och ja, sagt, ja, det är liksom, ja, Soros, Biden, Obama och så vidare, ja, som sagt, och ja, vad gör han egentligen, Vladimir Putin, mer än att gå runt och ha elaka ögon? Ja. Man får nästan säga så här att han visar på den djupa statens existens ganska tydligt i det här. Det kan man säga. Samtidigt som det är just vad som sker i Ryssland. Kina. Xina. Ja, Xi Jinping i alla fall. Han anser ju att den senaste tidens svårigheter och problem beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Skulle han kunna på något vis, ja, med Vladimir Putin kan han nog komma överens i alla fall. Fast han tycks kunna komma överens med Vladimir Trump också, va? Ja, just det. Vladimir Trump. Ja, men det går ju inte liksom att säga det. Riktigt än, för det var väl ändå Rysslands samverkan som det där handlade om. Och skulle de komma ut hand i hand nu, va? Kanske inte passar sig riktigt än.
Det måste vara så som att det måste rinna lite vatten under broarna innan det kommer då liksom, när det visar att de egentligen spelat det här hela vägen. Men det går ju inte när FBI gick till val på Rysslands samverkan från Donald Trumps sida. Det går inte då att ta direkt där att det, ja, vi har samverkat, fast inte på det sättet, på det här sättet. Då måste man ju ha mätt ut allting, det måste komma sist liksom. Eller i vart fall väldigt sent i spelet, det går inte innan. Ja, och Donald Trump säger att tredje världskriget aldrig har varit närmare än nu. Nej, men det kan man ju säga. Det har pågått hela tiden faktiskt, och det första och andra tog aldrig slut något av dem. Vi måste rensa ut alla krigsgivare som finns runt om i USA, och de är i Pentagon, Justitiedepartementet, nationell säkerhet och det militärindustriella komplexet alltså. Och ja, krig är katastrofalt, och ja, han har sagt nej till flera generaler i Washington DC, diplomater som bara visste hur vi skulle skapa konflikter. Det är vad det som är där. Av någon anledning. Man konstaterar att det inte är tvärtom. Egentligen alltså. Krig, ja. Victoria Nuland. Fuck EU. Gift med Robert Kagan. Brookings, Åslund, Atlantic Council, Carl Bildt. Ja. Ja, jag vet inte alltså. Väldigt, väldigt, väldigt konstigt alltså. Och som sagt, det måste ta den tid det tar, för det handlar om folkbildning. Det handlar om att människor förstår. Att de får ett ökat medvetande nu hela tiden och klarar av att leda sig själv vidare. Och ja, som sagt, pandemin byggde på falska tester och man la in folk på vårdhem där de blev utan vård och så vidare, och de avlev av det här då. Det var egentligen bara statistikfel eller mätfel helt enkelt på det viset. Alla vanliga sjukdomar försvann i princip och så vidare. Ja. Och som sagt, det där är som ja, intellektuellt stendött alltså. Det är bara så helt enkelt. Jaha, och ja, ryssarna tycker ju naturligtvis att det här med Nord Stream är en förarglig grej alltså. De såg det aldrig komma. Och i sammanhanget så är det ju, ja, i totalbilden så att säga, så är det ju liksom ingen stor fråga på det viset alltså. Det är ju så. Ja. Och ja, det här med dagen då, det är på fredag då som den 24 är, och jag vet inte faktiskt. Man kan väl säga som det står i svenska medier att han lovar att anfalla på, ja, klockslag. Och det skulle ju i sådana fall peka då i så fall på att han har, då är det liksom såklart så att det, man riskerar ingenting helt enkelt genom att göra så. Eller också gör han inte det, då kommer det ju heta att den är feg då, eller motsvarande. Ja, ja. Kanske inte ens behöver, som sagt va. Så är det ju. Så är det ju, såklart. Ja, och man får väl säga så här att Vladimir Putin insisterar ju på att Moskva förblir öppet för en konstruktiv dialog med västvärlden och fortsätter att kräva ett enat och rättvist globalt säkerhetssystem alltså. Och Vladimir Putin hävdar dock att istället för att samarbeta har väst bara utfärdat förvirrade svar och gömt sig bakom NATOs paraply, som fortsätter att utöka sina gränser mot Ryssland medan amerikanska militärbaser sprids över hela världen alltså. Ja. Och han påminner om att alla Rysslands säkerhetsgarantiförslag
avvisades direkt av USA och NATO. Vilket han sa gjorde det klart att klartecken för aggressiva handlingar från Kievs sida redan hade givits då. Enligt presidenten fanns det tydliga bevis för att ytterligare en straffåtgärd planerades i Donbass i februari 2022 alltså. Och det var därför man så att säga slog ut den här specialoperationen då. Och Vladimir Putin sa också att Kiev och västländska anhängare initierade konflikten i Ukraina medan Ryssland nu använder våld för att sätta stopp för den. Ja, lite sådär alltså. Och väst bryr sig inte om vem de vänder mot Moskva. Alltså västerländska nationer använder den förraktliga metoden för bedrägeri alltså under kampanjer i Jugoslavien, sa Putin, att västvärlden öppet hade erkänt att Minskavtalen 2014-15 var en bluff. Medan Donbass brann och blod hälldes ut lekte Ukraina stödjare med människors liv, sa han alltså. Ja, och det gäller ju att komma åt Ryssland alltså. Naturresurserna är det frågan om i det här. Det är allt, helt enkelt. Och jag vet inte, det här med att säga att man vill ha en global konflikt, alltså det är klart att man måste spela det här som det är, men frågan är verkligen hur mycket mer i matchen är då västvärlden i det här. Det kan ju uppenbarligen inte vara så att det här händer som händer i Sverige, med mindre än att i andra länder så vet de i alla fall mer än vad de gör här i Sverige. Mm. Man kan väl inte tänka sig att de här brödgängsspelarna alltså. Ja, jag tror inte de är på banan för någon stor förståelse. Alltså, det är verkligen intelligenta gangsters styr belästa busar för att kontrollera nyttiga idioter. Det är verkligen det alltså. Mm. Och det ska man komma ihåg. Ja, det är värt att göra. Och så kommer man ihåg det här med det moderna kriget och dess beståndsdelar. Då är man lite hemma med halmen ändå. Så jävla mycket mer behöver man inte kunna. Jo, det måste man göra. Men ja, ni förstår själva alltså. Och som sagt, legoknäktare är vad det är helt enkelt. Och det är inte så svårt. Och Indien har kommit i gräl med BBC alltså. Det är ju konstigt alltså. Ja. Red Bee Media kanske. Ja. Det är konstigt alltså. Det kommer så där bara. Är det konstigt egentligen ens? Det här med Libyen är intressant. Alltså, det måste man komma ihåg lite om. Alltså. Telub-affären. Robot 70. Bernt Karlsson. Karl Algernon. Bofors-affärer. Så då liksom. Och så var det Gandhi. Hej och hå. Ja, man måste minnas de här gamla kopplingarna helt enkelt. BBC är en postkolonial institution eftersom det är just vad den är. BBC World Services är inte alls opartisk utan en institution skapad med det imperialistiska målet att projicera brittiskt inflytande utomlands med särskild uppmärksamhet på det brittiska imperiets tidigare dominans. BBC är en ideologisk, partisk och föga överraskande fått kritik i Indien för sin nedlåtande bevakning. Ja. Och då är det ju tur då att det finns ett visst given kärnfamilj då i det här. Men det kanske de har missat alltså. Det måste de ha gjort, alltså, för annars hade alternativrörelsen slagit larm alltså. Och tagit upp de här grejerna. Det här är ändå globala frågor så där, av global signifikans skulle man kunna säga då. Och ja, som sagt, det är RT och sådär. Så någon form av betydelse tillmäts det alltså. Man kan tänka på det nu alltså. Och Red Bee Media alltså. Ja. Men nej, okej. Inte det, nej. Nej, men då vet vi ju det alltså. Och Pentagon Service har stått och läckt för i flera veckor alltså. Konstigt alltså. Kan det vara riggat? Just för det kanske.
Ja, vad ska man göra? Vad kan stackars flicka göra? Ja, det kan man ju fråga sig. Alltså. Mm, lite som Edward Snowden. Jag tror inte det var läge för Admiral Rodgers. Och... Nej. Alltså det börjar läcka. Hillary Clinton, hade inte hon någon läckande sömmer också? Kanske. Jag vet inte. Vad innehöll de där då? Det var en massa mejl till han Sidney Blumenthal, var det inte det? Det värsta var att det var helt nätverk, just det. Just det, de hade sådana här utanför. Det var det sådana här FOIA, alltså Freedom of Information Act. Alltså det gick inte att använda, det gick inte att begära ut grunderna, dokumentationen på den här kommunikationen. Nej, just det, det var ju inte det. Nej. Mm. Just det, då var man, satt man ju säker om man låg liksom utanför där. Ja, men nu hade de till och med glömt att sätta in ett lösenord där på det här. Det var ju konstigt. Men det hade något med IP-adresser också. Och det här med transmissionen har ju lite anknytning då till det här med IP-adresser då. Mm. Ja, jag vet inte vad man kan säga egentligen om det där. Mm. Ja, ja. Som sagt, de här molnen svävar runt i rymden och någon service eller serververksamhet eller elektricitetsåtgång, det skapar inte helt enkelt, det är naturlagsmässigt det där alltså. Mm. Ja, Ukraina-chefen för UNHCR tjänar enorma summor. Vad konstigt alltså. Det är märkligt alltså. Tjänar hon enorma. Ja, UNHCR, svenska Ukraina-chef, tjänar 350 000 i månaden, högre lön än statsministern i expertens granskning. Ja, det är konstigt. Carolina Lindholm, Billing, är Ukraina-chef för FNs flyktingorgan. Alltså. UNHCR, med tillägg tjänar hon motsvarande 350 000 i månaden, betydligt mer än Sveriges statsminister. Alltså. Nu kommer kritik och uppmaningar om att FN bör se över lönenivåerna. Ja... Det där är ju konstigt. Jag tycker FN borde ta en diskussion runt den här globalt standardiserade lönesättningen, säger Thomas Brytting, professor i organisationsetik. Varför då? Ja, därför det är en risk, det är en förtroenderisk om man tar lönenivåerna till någonting som uppfattas som otillbörligt. Mm. Ja... Lönerna sätts centralt av FN och medellönen hos UNHCRs internationella hjälparbetare i Ukraina är motsvarande 150 blyga tusenlappar i månaden. Alltså. Om man betalar för mycket riskerar man att få personer som drivs av andra saker än verksamheten och där pengarna som drivkraft är för stor, säger Thomas Brytting som är ett geni alltså. Som också är nyinvald i etiska rådet för tryggt givande, Giva Sverige. Mm. Tror han känner till Sida? Kanske han gör. Jag vet inte. Men man, ja, vad konstigt. Så där bara helt enkelt. Ja, det där är ju som sagt, det är udda alltså när det här börjar komma. Nu måste jag ju säga. Den här organisationen då, är den gammal där tryckt givande? Mm. Giva Sverige. Jag vet inte. Sådär. Experterna, alltså Putin orkar inte med en årsdagsoffensiv, ammunitionen är slut i världen alltså. Ja, vad ska vi säga? Vi får väl se. Och vad det än betyder så betyder det ska, helt enkelt. Helt enkelt. Och det här med Electrolux där. Mm. Hur var det med Axel Wennergren och de här nazistvarianterna? Mm. Häring där. Mm. Han är ganska fräsch båt också faktiskt. Mm. Southern Cross va? Mm. För han är egen tågvagn också förresten. Mm. Ja, jag vet inte. Eller?
Ja. Det var lite krygerskt här och var, så där får man säga. Ja. Vesta Sea Sweden AB har en koncernmamma som heter SKF Sverige AB. Vesta Vi Sweden AB. Ljungaverk. Gamla fabriker och övergivna lokaler. Superfosfatfabriken. Tungvattenframställning. Lise Meitner. Ett hus som sprängdes i luften, var två personer som dog också. Det var inte en bit kvar större än där, enligt vad som beskrivs. Dokumentationen på forskningen där, när de gjorde inte det, de dokumenterade inte, för det var ju så bråttom att få fram de här flygplansförgasarmembranen. Okej. Ja, jag vet inte. Sveriges mittpunkt. Vadaland. Kung Vada. Landet. Förlängningen på landet mellan bergen, södra berget, norra berget. Landet mellan älvarna. Ljungan, Indalsälven. Platsen där André Oskar. Började. Konstigt. Dalgången. Ljungan. Ljungaverk. Trähandel. Och en hel del annat. Som sagt, det som det är. Det var ju konstigt när Titanic-utställningen hamnade i Sundsvall, det måste jag ju säga. Faktiskt, märkligt. Svårt att förstå, alltså. Ja. NATO hyllar Sveriges beslut att anta sharia-hädelselagar och förbjuda koranbränning. Och Sverige blir utskrattat i hela världen. Som sagt. Ja. Blasfemilagar, alltså. Man kan ju säga, då går det inte att säga, hålla på och jävlas med någon annan religiös ordningsstadga heller då. Nej. Men det kan väl vara bra. Så, ja. Eller så blir diskriminering. Men då har vi ju en högsta domstol som ska tolka det här i så fall. Eller kanske man inte bryr sig om det svenska rättssystemet som Robert O'Brien gjorde. Man har struntat i det. Det finns ingen, det är inte del i den här planläggningen heller. Nej, men det är fint, då vet vi ju det alltså. Det är ju skönt i alla fall när det kommer, ja, sådär. Ja, och västvärldens elit har tappat vettet, sa ju Vladimir Putin. Och jag vet inte riktigt hur man ska tolka det där faktiskt. Och ja, tappat. Jag vet inte. Ja, det kan man ju faktiskt, ja, säga som det är. Det är bara att konstatera att det säger de nu alltså. Eller hur? Ja, fantastiskt helt enkelt. Helt fantastiskt. Och det här med, ja, en lite anekdotisk grej då. Union Pacific godståg som, ja, släpar på kol då, har spårat ur Göteborg, eller Gothenburg, Nebraska. Konstigt namn där, va? Vad kommer det sig egentligen? Hur gammalt är det där? Egentligen. Att Ostindiska kompanierna hade med Göteborg att göra, det var de flesta fattat nu. Alltså. Godståg, ja. Med kol. Kol och koks köpte vi annars från något som hette
Silesian Steel Incorporated som ägdes av en Fritz Thyssen till exempel. Ja. Och de här, ja, det bytte mot malm då med Sverige. Ja. Thyssen där var med i IG Farben, ja, just det. Och den som var chef för den tyska naturleveranskommittén så gjorde kvittningspriserna så att säga. Vad heter han? Ja visst, han heter Marcus Laurentius Wallenberg. Ja just, så var det. Ja men man ser hur det kan bli alltså. Mm. Nu var det stopp på kolleveranserna där helt plötsligt. Jaha. Ja, jag vet inte om det finns en symbolik i det där kanske. Mm. Och det här twittras på något vis av, vad ska jag säga, rätt så avancerade figurer också. Ja. Väldigt konstigt alltså. Ja. Det där är, och Madame Olofsson drar till med någonting här som kanske har lite bättre värde än vad hon ger kred för just nu alltså. Som skriver så här: kanske lite långsökt, men jag läste att internetfiberkablar läggs under järnvägsspåren i USA och en hubb för detta finns i Ohio precis där gifttåget välte. Men vänta här nu, var det inte så, vad hette han, Mattsson va, Hans Mattsson, give me some whiskey och some snuff and Swedes and I'll build you a railroad to söderut här i Hell då alltså. Ja, det var ju det. Och det var någonting med den här man gjorde, de kom telegrafer samtidigt va? Så var det, alltså de kom bredvid järnvägen där. Just ja, så var det. Mm. Det var det ju. Vad konstigt. Ja, man kanske har tänkt på det där, jag vet inte. Så där. Och man kan ju tänka sig att man har tänkt på det ändå, därför att om man tar till exempel vid ja, utfarten, västliga utfarten alltså från Stöder där, så jag vet inte hur långt kan det vara egentligen mellan E14 fibern och järnvägen till exempel då. Det är ju rätt så stora infrastruktur företeelser. Mm. Lite kritiska nästan med sådär. Atlantkabeln går in från Trondheim och sådär. Så. Mm. Men vad var det för jävla militärstrategisk geni som tillät att det blev sådär liksom? Det var ganska lätt övervakat kanske. Mm. Jag höll på att säga att det räcker med en handgranat, men det gör det ju inte naturligtvis. Men ändå, alltså, det är så dumt så det är inte klokt alltså. Ja, och företagen här hemma, de sitter och på händerna för det är så jävla kallt. Alltså, de kan få vänta på elstödet alltså, till nästa vinter. Då får de sitta på händerna till dess alltså. Ja, jag vet inte. Men Jimmy fixar nog det där, tror jag. Ja. Mm. Faktiskt. Och ja, som sagt, det blir bara dummare nu. Allt eftersom. Och som sagt, Cornucopia, han visar att han har fingrarna i då med ja, det där med rätt så korrumperad verksamhet. För man hade ju ingen aning om att Cornu ja, ymnighetshornet. Mm. Som inte vill acceptera det här med sättet som pengar skapas på, att det är så. Nej. Jag vet fan inte om man håller på så fortfarande. Alltså, ett antal år sedan, många år sedan jag diskuterade med honom. Men, vi är ingen större vänner han och jag. Nej. Men jävlar, vi har hållit på. Alltså, det kan jag säga. Ja, som sagt. Och när Arley Burke-jagare har dykt upp i Stockholm. Ja. Mm. Det är ju speciellt alltså. Mm. Finns en som heter John McCain, ja. Ja. En annan detalj i det här, det var liksom en en passant-grej, alltså lite så här, bara, det här med Riksbankens eget kapital. Mm. Vad är det för bolagsordning där egentligen? Bolagsformerna, vad är det för någonting där?
med styrelser och hej och hå. Nu har de tydligen förbrukat i princip allt eget kapital. Alltså är det inte likvidationsplikt, det är en konkurs och såna här grejer då. Borde det vara förvaltardrift på det där vid det här laget? Mm. Varför inte det? Alltså det måste ju finnas någon expert på aktiebolagsrätt till exempel. Men det är ju lite konstigt ändå om det ska vara ett aktiebolag. Alltså, för det, då finns det ju ett vinstkrav på verksamheten. På något vis alltså. Det där är ju lite underligt. Kan det vara därför de la till det där? Att den hade förbrukat sitt eget kapital. Ja, men det är ju bara pengar. Mm. Och det kan ju Riksbanken göra hur mycket som helst då. Så det kan inte spela någon roll. Eller kanske det beror på vad pengar är. Om man kan det eller inte. Och förr eller senare lär det ju mättna någonstans först så att säga. Vad skulle det kunna vara för någonstans? Ja, vänta nu ska vi se. Sverige, har det någon framträdande roll när det gäller skuldsättning? Jag vet inte faktiskt. Jag har faktiskt aldrig funderat på de där grejerna. Jaha, och svenska hackers, de hackar aldrig någonting. Även fast det finns någon sån här skrift då, som heter Swedish Kings of Cyberwar som kom fram genom det här. Och de här mötena som var då mellan den där, vad hette han då? Keith Alexander tror han hette, va? Ja, han är NSA där. Som var före Rogers, ja. Just det, han ja. Han var ju kompis med han Ingvar Åkesson där, svenska FRA-chefen, generaldirektör var han visst. Så han hade tid att sitta på nätet och bråka med mig alltså. På den tiden, nu snackar vi inte i förrgår alltså, utan det här är riktigt, riktigt, riktigt länge sedan alltså. Just ja. Det var konstigt på Aftonbladet tiden där. I mitten 2005-2006 någonstans där. Tror jag det. Var före FRA-lagen, ja. Man argsint figur där alltså. Fin människa tyckte jag. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja. Kineserna tycker att det här med USA och de säger så här om Putins budskap i det här talet, att utan Ryssland skulle vi bli sårade. Ja. Motståndet mot NATO tycker de är jättebra. Ja. De verkar ju vara kompisar då i alla fall då. Eller hur? Lite grann sådär. Det kan man ju i alla fall säga. Man kan inte liksom bara spåra några större fientligheter opinionsbildningsmässigt. Det kan man inte säga. Man verkar inte sträva efter det liksom på det viset. Nä. Ja. Som sagt. Det tar ju lite speciella former nu. Gud hjälp oss, Gud hjälp Europa. Galna människor tar över mentalsjukhuset alltså. Den irländska parlamentsledamoten Mick Wallace kallade Estlands premiärminister Kaja Kallas galen på grund av hennes förslag från NATO-styrkorna att ta Moskva och skriva om ryssarnas mentalitet så att det aldrig mer kommer att utgöra ett hot alltså. Ja, jag vet inte, det verkar ju liksom lite jag vet inte om det ska väcka någon eller. Nej, jag vet inte. En dansk ex-minister åtalas och lämnar ut hemligheter. Det är ju den här avlyssningen av svenska politiker och sådär. Jag vet inte, är det geofensat också på det här? Jag vet inte. Skulle kunna vara det. Nu måste man ha kontroll på Ericsson alltså. Ja, det kan jag, jag vet det fan alltså det, och det måste man ha haft långt tidigare än man har sagt det nu. Ja, annars så funkar det inte. Nej, så måste det nog vara. Ja, ja, det verkar jättekonstigt alltså. Och ja, som sagt, det där åtalet är väl inte så mycket att bry sig om kanske. Nej, jag vill påstå att det är nog rätt givet än. Och
ja, Putin får inte vinna helt enkelt det här. Det går inte, eller vi i NATO får inte förlora. Nej, nej, det går ju inte då. Det går ju inte då. Det kommer ju bli jättedåligt då för den djupa staten. Det är så helt säkert. Ja. Och ja, man hävdar ju från massa olika håll att de måste stå till svars för vad de ställt till med nu. Mm, USA när det gäller Nord Stream. Mm, det kommer liksom ovanpå allt annat i det här. Mm, det här med Irak. Vi hade ju en sån här minister, försvarsminister tror jag var dessutom. Och vi har haft många ministrar boende här i Sverige. Från andra länder. Ja. Det är jävligt konstigt alltså. Mm. Som sagt. Jaha. Och det är väl i stora drag på det viset alltså att det kommer allt närmare. Alltså, även om en del tycker att det går för jävla långsamt så finns det andra som tycker att det här går väl så fort som det är. Alltså. Och ju mindre man ser av de här förändringarna desto mindre snabbt tycker man naturligtvis att utvecklingen går. Och det får man ju acceptera då att det, ja, som sagt, det är som det är alltså. Ungefär som det här med kunskaper gör ju ofta människor medvetna om hur lite de vet. Mm, och det är lite samma stuk. Det är ju någon sån här Dan Kryger-effekt va? Tror jag. Jag tror det är så. Jag tror. Sådär alltså. Mm. Ja. Udda, udda, udda alltså. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? I frågan om att försvara Ryssland måste vi alla enas, samordna våra ansträngningar, våra plikter och våra rättigheter för att upprätthålla en historiskt högsta rättighet, Rysslands rätt att vara stark, sa Putin och citerade Stolypin. Ja. Ja, man kan väl säga att han spelar sin teater väl så bra som någon annan gör i det här spelet. Mm. Och det ger ju lite grann en känsla av att ja, det här är planerat sedan bra länge alltså. Ja. Sådär alltså. Mm. Lärarna är oroliga i Sverige. Bra, det skriver så bra uppsatser. Det blir ju lite kriget mot den akademiska världen helt plötsligt. De alla kan skriva en, ja, en doktorsavhandling hur som helst, då undrar man ju vad som är vad liksom i det här. Mm. Ja, om inte AI kan räkna ut hur det här ska formuleras och sätta samman, då är det inte mycket till värde i det saltet. Nej. Så är det ju också, naturligtvis. Ja. I Polen demonstrerar man mot NATO också nu för säkerhets skull. Det talar man väl inte så högt om? Nej, av någon anledning. Jättekonstigt helt enkelt. Ja. Mm. Ja, det här kommer bli en katastrof för Ukraina såklart. Så är det ju alltså. Fast det blir ändå bättre än vad det har varit. Men om man säger då ungefär som en fara för det svenska samhället. Jo, men det här är ett svenskt samhällsskick som leder till en ovälkålig utveckling på rent mekanisk grund utifrån den ekonomiska delen av det moderna kriget där det valutafinansiella systemet är skuldmättat. Det är inte liksom superavancerat på det viset i vart fall. Det kan man inte påstå. Och Prigozjin anklagar Kreml för att försöka krossa Wagnergruppen. Vad är det för dumheter? Vad gör de så för? Det håller väl inte på att sanera bort legoknäktar? Nej, det går det väl inte ut på. Varför ska de göra så? Mm. Ja, men då slammar de ihop alla legoknäktar på ett ställe och sen ser man till att de slår ihjäl varandra i möjligaste mån innan. Och det som inte slås ihjäl då, det får man slå ihjäl själv helt enkelt. För de är, ja, illegala kombatanter. Mm. Konstigt,
Att det kunde bli så. Och så har man samlat ihop alla vapnen också. I den omfattningen man verkligen har gjort det ens. Alltså. Ja, konstigt. Det verkar vara teater alltihopa det här. Och en liten detalj alltså. Det är nog lurt med att Sverige skulle vara det enda EU-land som ändå inte gjort eller infört intäktstak för energibolagen i de här sammanhangen. Och kan det bero på, tror jag. ABB, kraftförsörjning, kan det vara en del i ekvationen möjligen. Intäktstak i en kris, åtgärd en tillfällig EU-förordning som går ut på att övervinster i energiförsäljningen inte ska gå till elbolagen utan att pysas tillbaka till hushållen och industrierna vars elräkningar skjutit i höjden på grund av Ukraina-kriget. Det här med energi, kanske energimarknaden ska inte vara enskilt kontrollerad. Kan det vara en av slutsatserna av de här grejerna? Jag vet inte faktiskt. Och jättemärkligt, alltså Sverige är ensamma i det här. Sverige var inte överdrivet förtjust. Alltså. Svenska regeringar brukar sällan applådera kraftigt när statliga ingrepp ska göras på privata företagsverksamheter och vinster. Men något sånt är nej i alla fall den här gången. Nej, konstigt. Undrar vad det beror på. Sverige är ett mysterium. Alltså regeringen har inte implementerat förordningen även om det skulle skrivas in i svenska regelböcker före den 8 oktober och börja gälla den 1 december. Istället kommer taket att införas den 1 mars, 3 månader efter startdatum. Ja, vad är det här? Det gick ju inte med 17 spänn, ja. Den gick ju inte hem. Nej, vi gjorde ju inte det. De ville inte, vara inte så intresserade. Den här, mitt sitta och så här och tjata om ett producentled här, ett konsumentled här, en ledning på mitten med en stor jävla påse. Dessutom, som bullrar, pyser och väser och skramlar av sig. Ut kommer en prislapp alltså. Det åker in ett pris här och så kommer ut ett pris på andra sidan påsen. Vad är det som händer där inne egentligen i påsen? Det gick inte hem. Det gick dåligt. Ja, men då vet vi. Då vet vi. Ja, faktiskt. Att en del stater, troligtvis Sverige är ett av de här länderna, menar en diplomatkälla, skrivit långa bindande kontrakt om fasta priser med elbolagen, kan vara en annan förklaring till att Sverige inte inför taket. Man kan också säga med lite, ska man säga, drypande sarkasm, då kan det bero på att befolkningen är rätt trög i huvudet och vägrar liksom förstå någonting överhuvudtaget om man inte skriver det rakt, kort och enkelt, och då skiter de i det i princip, för de måste tänka efter och förstå varför olika saker händer efter varandra sekventiellt. Alltså, någon form av förmåga till konsekvensanalys måste alltså uppbådas. Det är ju det här som är liksom lite av dilemmat här. Den pedagogiska metoden som måste till alltså. Men att Sverige skulle vara det enda EU-landet med sådana långa kontrakt ristade i sten, det låter ju orimligt. Frågan återstår därmed, varför har Sverige inte infört intäktstaket som andra EU-länder givit sina skattebetalare en smula hjälp till elräkningarna? Vad beror det på? Ja, jag vet inte. Som sagt, alltså, det är jättesvårt alltså. Och Ukraina vinner kriget, säger Pisekiv här alltså. Jag vet inte. Det där är ju, Och han kan inte anfalla i alla fall. Pisekiv där, ja. Är han så där dum? Näppeligen alltså. Det har vi nog svårt att tänka oss faktiskt. Det låter lite för dumt helt enkelt för det. Jag tror inte på det faktiskt. Vem är det här egentligen? Pisekiv. Det kan man ju fråga sig lite grann sådär. Men annars så sitter hans bibliografi där i den här artikeln. Kanske den kan vara till ledning då i den meningen.
Ja, jag vet inte. Som sagt, och Ryssland har stora planer på att ta över grannlandet Belarus. Ja. Vad vill Belarus befolkning? Har de uttalat sig i saken? Tror. Mm. Vill de det då? Som sagt. Det ska man väl kanske inte hålla för helt otroligt. Mm, nej. Sådär. Faktiskt. Ja. Speciellt. Mycket speciellt. Och som sagt, det finns hur mycket som helst varje dag att köra om. Men med det så får väl jag ändå anse att jag tycker att vi har gjort vårt för idag. Och vi har börjat en ny vecka och ni ska ha det största av tack. Och nu står det på mer än någonsin. Och nu är vad vi gör allt mer avgörande och allt mer viktigt. Vi ser hur den alternativrörelserna så att säga tappar fästet helt enkelt. Mm. Det blir för jävla dumt. Man har ingen problemformulering som ens kan misstas för att ha bäring på någonting av värde. Det är bara så, helt enkelt. Och jag skulle väl ljuga om jag påstod att jag är särskilt imponerad. Jag är mera åt det hållet att jag är bedrövad över att så många människor fortfarande knyter så stora förhoppningar till någonting som de egentligen kan avfärda själva genom bara en liten smula eftertanke. Mm. Ni ska ha det allra största och tack för allt ni gör i det här. Och vi hörs senast på fredag då, alltså. Det är onsdagsmys alltså. Jaha. Mm. Ja, ja, men så kan man hålla på. Ja, ja. Vad säger hon, den här madame Armfelt, gamla madame Armfelt, när hon skriver i inbjudningskorten, va? Det viktiga är väl att man inte förlorar förståndet. Jag tror det är som hon säger. Ja, det är sommarnattens leende, Ingmar Bergman alltså. Mm. Eva Dahlbäck är dottern alltså. Mm. Ja, ja. Med det, kära vänner, så tackar vi för dagens lilla tillställning. Mm. Så gör vi. Och så hörs vi senast på